Jag heter Desiree Petrus och är riksdagsledamot inne på mitt 12:e år här i riksdagen, som suttit länge. Sitter just nu i arbetsmarknadsutskottet där vi har integrationsfrågan. Och jag har jobbat i utrikesutskottet i flera år, jobbat med biståndsfrågor. Sitter också nu i EU-nämnden och jobbar med EUs flykting- och migrationspolitik. Så på många sätt så har jag en beröring i det politiska arbetet med det som vi kommer.
då säga att här ingår även självmordsförsök som har 37 fall, psykisk sjukdom 42 ärenden, 3 dödsfall vid sidan av misshandel och bråk, även 2 barnbrott, 239 fall av automatlarm för brand samt 96 försvunna personer. Men i övrigt så var det i princip misshandel, rån, olaga hot och 4 våldtäkter också fanns med i den här registreringen. Polisen
Sverige men också utomlands. Så vi arbetar kontinuerligt och regelbundet med religionsfrihetsfrågor. Jag har även ett personligt engagemang i att jag sitter i styrelsen för Open Doors i Sverige som är en kristen människorättsorganisation som bevakar och hjälper kristna som förföljs över hela världen. Även forskar kring religionsfrihet på Hudson Institute i Washington DC som bevakar förföljelsen av kristna runt om i världen. Det är om mig. Jag ska inte uppehålla mig så mycket mer om det utan ska bara berätta lite grann om upplägget på det här seminariet. Först kommer jag få höra från Mercy Boutros och därefter från Jörg Kino. Och efter det så kommer Cyril få ge respons på de inläggen och efter det kommer vi att öppna för frågor från er publiken. Så vi ska försöka att vara väldigt tajta när det gäller tidsschemat. Men Mercy Boutros gör vi. Jag är redan nu välkomna dig upp. Du är pastor i Centrumkyrkan i Sundbyberg, i den arabiska församlingen där. Du leder ett arbete som heter Global gemenskap, som berättar lite mer om hur du har kommit i kontakt med just den här problematiken. Välkommen! Ja, tack så mycket att jag får komma hit idag. Jag blir kristen. Och då började nästan fem personer hata honom till döden.
Osman klarade inte det att bo på samma boende. Och där de hade moské där, och de vill att alla ska vara i moské. Spelar ingen roll om kristen eller inte kristen. Alltså de har börjat, det är inte bara ett ställe. Så jag har bevis med flera boende det här problemet på olika boende. Så Osman till exempel, han vågade komma ut till media. Och han kom och träffade Världen idag, och Världen idag, de har gjort ett stort intervju med honom. Och Expressen har gjort samma sak med honom, men det har inte kommit ut hans vittnesbörd med det som har hänt med honom. Men jag räknar med kanske kommer nästa vecka med Expressen med hans vittnesbörd. Han vågade Osman, men det finns många som vågar inte, och de klarar inte det. Det finns många som har börjat att ta bort korset i asylboendet. Var är min kors? Här. Det finns många kristna här i Sverige som har börjat att ta bort korset. Vi pratar om i Sverige. Jag pratar inte om Saudiarabien. Det var lättare för mig att stå i Saudiarabien och prata om förföljelse. Det var lättare för mig att stå i ett arabland och prata, men det är jobbigt för mig att stå i Sverige som har varit ett kristet land under 1000 år och prata om förföljelse. Folk som har fått förföljelse i de länder, de har kommit till oss hit och de vill ha att vi skulle beskydda dem, men det har inte gjort det. Vi har inte gjort det. Jag har en som heter Doaer Mohammed här. De också kom från Irak. Mannen han är shia muslim och hans fru är sunna muslimer. Men de har efter 5-6 år de har blivit kristen. Och de bodde här nästan en kvart från oss. De bodde i Huddinge asylboende. Då hon hade slöja. När hon blev kristen, hon tog bort slöja. Hela asylboende hatade henne. Vad finns det om idag? De åkte till Tyskland. Och jag håller på att skriva ett brev till Migrationsverket i Tyskland. Att vi kunde inte beskydda dem på grund av att de har blivit kristna. Detta händer i vårt land. Det händer inte i andra länder. Och vi välkomnar dem att vi vill hjälpa dem, men tyvärr kan vi inte hjälpa dem. Och det har ingenting med miljö att göra, alltså. För att Migrationsverket minister säger att det har med deras miljö. De har ingenting att göra, de sitter där. Men det har ingenting med detta att göra. Det har ett sätt att tänka. Det finns, vi måste veta att i islam, det finns ett islamskt sätt att tänka. Det finns lära, det finns undervisning mot de som är icke-muslimer. Vi måste våga och möta oss på det här. För det här, det är förföljelse som finns i asylboende. Snart kommer ut till samhället. Vi måste förbereda oss. Jag predikar i min församling på det här. Att vi måste förbereda oss. De som bor i asylboende, om ett år när de får tillstånd, att de kommer göra samma sak ute. Idag de finns på asylboende. Men snart kommer till samhället. Snart kommer till dina barn. Snart vi kommer inte klara det. Och det är en fråga. Vi har tyvärr, med här respekt och kärlek, vi har en svag regering i Sverige. De är inte starka. De vill inte möta det här. Och det som jag hör från hela arabvärlden, vad gör ni i Sverige? Vad är det som händer hos er? Det hela världen pratar om oss. När det gäller att vi kan inte ta hand om folk som har kommit till oss. Och de ropade till oss. Hjälp oss, vi har fått en riktig förföljelse i våra länder. Och det blir samma sak. De har kommit hit för att de vill leva ett bra liv. De vill glömma allt som har hänt med deras i gamla tider. Men tyvärr det blir samma sak. Igår ikväll, jag fick ett samtal. Min fru sitter här efter vårt bönmöte. Så vi fick ett samtal från en kvinna från Syrien. Som har varit nästan en vecka på hennes rum. Hon vågar inte komma ut för att hon är kristen. Detta händer i vårt land. Och det är inte bara på asylboende. Det händer överallt. Och vi har, varje dag vi får mycket samtal. Jag är en liten församling. Det är jag klarar inte det. Och det här är inte församlingsjobb. Det är vårt jobb som regering, som samhälle. Att vi måste ta det här på allvar. Innan du kommer att bli mer och mer. Och det här finns i folk som har kommit till Sverige som är terrorister. Vi måste prata öppet om detta. Och de är muslimer. Men jag menar inte alla muslimer är terrorister. Men de har böcker, de har undervisning. Och deras tankesätt kommer att undervisa i vårt land snart i skolan. Om det inte redan har gjort. Så det som idag som består här, jag är tacksam för det här
samtalet faktiskt. Men vårt lag måste ändras. De som vill acceptera vårt lag, de får stanna här. De som bör förfölja kristna eller de vill inte acceptera lagen, de får inte stanna här. Vi har jobbat i asylboende på olika asylboende. Ingen information som delas om Sverige. Jag har varit själv som tolkat och hjälpt Migrationsverket på olika asylboende från svenska till arabiska och tvärtom när de kommer med bussar och tar hand om dem. Ingen information alltså som delas, hur ser ut Sverige? Ingenting. All information som delas ut, vätta händerna bra, mat klockan 7, klockan 12, klockan 6. Toaletterna finns på andra sidan. Men vad finns i landet? De kommer att stanna 2 år i asylboende utan information. Vad kommer att vänta när de går ut i samhället? Deras tankar som har följt med, de kommer att sprids ut i samhället. Så jag tror vi måste ta det här på allvarligt. För att det är en allvarlig situation. De har ingenting med dem, bara sitter i asylboende, de har ingenting att göra. Nej, nej, nej. Och det finns folk som har kommit med det, de har ett eget agenda för västvärlden och för Sverige. Och jag tror regeringen, det som har hänt förra veckan i vårt regering, det är mycket bevis om det. Det finns någonting som händer, men vi vågar inte omöta det här. Så att jag är tacksam att dela det här. Det är mycket att jag kan dela med er. Jag möter varje dag och det är jobbigt. Det är jobbigt. När du som pastor får flera samtal varje dag, hjälp mig och vi kan inte hjälpa dem. Vi har gjort det. Vi har flyttat nästan 10 personer i Stockholm, men vi kan inte flytta allt. Hur kan du våga? Alltså, det finns folk som har börjat och byta deras namn på asylboende. Det här är inte okej i vårt land. Kristna som har kommit från arabvärlden har börjat att byta deras namn i asylboende för att muslimer vill inte upptäcka detta. Det här är inte okej. Jag tror om vi och regeringen vill ha bättre för Sverige, då måste börja studera historien. Hur kommer islam till arabvärlden? För att vi är på gång att flytta hela islam till Europa. Vi måste studera det. Hur har kommit islam till andra länder? Hur växte upp detta? För det här är vår framtid. Vi måste studera det. För att vi tar lite för det. Tack så jättemycket. Eller vad man nu kan vara.
som drabbades sen i flyktingläger i till exempel Jordanien. De kan inte vara kvar där. Aldrig någonsin anade vi att turen skulle komma till Sverige. Att vi, i viss mån i alla fall, skulle upprepa vårt arbete att ge en röst åt offer för ett folkmord. För personer som befinner sig i Sverige
oss själva när vi har gjort något fel. Så att vi inte ska kunna upprepa felet eller problemet eller olyckan ska upprepas. Jag har också drivit en hemtjänstfirma. Därför håller vi oss till Lex Sarah. Det är ungefär samma omständigheter. Och möjligheter och utmaningar. Sen så handlar det om att föra journal. Att skriva ner avvikelser. Väldigt enkelt. På varje asylsökande kommer de krävas på att de måste skriva ner ett avvikelse. Personen som skriver ett N, bokstaven N, på någons dörr på ett asylboende i Sverige. Den personen ska rapporteras på en gång. Och sen ska man också rapportera sig själv. Alltså själva förläggningen. Och sen så måste man få en handbok. Om det i praktiken ska vara en videofilm eller ett videoklipp. Där man berättar, välkomna till Sverige. Vi värnar om asylrätten. Asyl betyder skydd. Skydd betyder inte att du får förtrycka eller förfölja eller diskriminera andra. Det här säger den svenska lagen. Vi behöver den i den svenska lagen. Vi har fantastiska lagar. De finns där. Vi måste börja följa dem. Vi måste också våga följa lagen för de som har kommit hit, som nyss har anlänt hit. Vi accepterar inte diskriminering. Varken av kön, sexualitet, religiös, etnisk eller någon annan diskriminering. Det finns lagar om det. Och gör du det, följer du inte det här, då kommer det här påverka ditt asylärende. För då har du faktiskt inte samma rätt till skydd. Du kan inte förvänta dig att bli skyddad för att du misshandlar kvinnor för att de inte bär slöja eller inte följer din syn på livsstil. Jakob säger att jag måste skynda mig på det. Innan jag avslutar så vill jag också säga att det är faktiskt, för jag har pratat med en del av de här männen, i vissa fall är det också kvinnor, men i de flesta fall männen som förtrycker andra på våra asylboenden. Och jag tycker synd om dem. De vet på riktigt inte att till exempel hustrumisshandel inte är tillåtet i Sverige. Eller bara. Jag måste väl få uppfostra mitt barn hur jag vill. Nej, du får faktiskt inte sparka ditt barn i Sverige. Men det kan du inte ta ifrån mig. Jo, det tar vi ifrån dig. Du är välkommen hit. Du ska följa svensk lag. Vi har tillräckligt med lagar. Tack ska du ha. Tack. Vad kan vi göra?
stor del av dem som hade inga papper alls. Och man vet inte vem de är. Och självklart, med dem har kommit folk som är terrorister. Det finns mycket bevis om detta och vi har redan terrorister som Säpo har pratat om detta. Vi har nästan 300 personer som har åkt utomlands med Irak och Syrien, de har kriget. Och de finns här och de kanske är svenska medborgare eller de har varit här länge i Sverige. Så, och de är ju svenskar. Så och de är svenska, absolut. Men tyvärr att men det här... Men har du bevis för att det kommer andra med? Ja, det finns, om man, det finns på Facebook till exempel. Jag har fått från Syrien till exempel flera bilder av terrorister som har sökt asyl här i Sverige. Och de bilderna och de man har skickat till polisen. Och de har sökt asyl. Så de person, de bilderna finns på internet och de har sökt asyl i vårt land. Men alltså jag tror att vi måste ta snabbt beslut när det gäller om vi märker att det finns terrorister som har sökt asyl, islamister. Vi ska inte vänta till 2 år tills att de får tillstånd eller de får nej. Om det finns mycket bevis för detta så man måste ta beslut direkt och skicka dem tillbaka. Självklart, mänskliga rättigheter ser inte det. Men vi måste ta resultatet som kommer att hända efter detta, de kommer att leva med oss. Men då får bara replikera lite grann. Så alltså, Säpo får ju fått fler och fler ärenden så att säga under resans gång. De får ju Migrationsverket, om de tror att någon har en sån här bakgrund så ska de ju rapportera till Säpo och Säpo involveras i så att säga, asylprövningen. Och jag tror att en del redan faktiskt har avvisat. Så att man ska inte säga att myndigheterna ingenting gör. Men det här som du var inne på nu, så nu tänkte jag att du ska få kommentera. Det här lagarna gäller, om du kommer som asylsökande så gäller de här lagarna. Men står det inte liksom de här att asylsökande har en massa rättigheter som liksom ibland går över? För vi kan inte skicka tillbaka folk då till kanske, låt säga att det är en IS-person. Om vi ska skicka den tillbaka då till Assad-regimen så vet vi vad som skulle hända direkt med den personen. Vad liksom det blir dödsstraff. Hur ska vi agera på de här sakerna? Som politiker tycker jag att det blir liksom lite svårt här. Det tycker inte jag det. Till att börja med så har vi redan en dömd terrorist som vill skära huvudet av en kristen på ett asylboende. Han är ju dömd för det. Och det var ju en asylsökare. Sen så måste vi vara noga med orden vi ser. För avvisa betyder ju att man inte har fått rätt till uppehållstillstånd i Sverige. Men det betyder ju inte att personen i fråga kommer att slängas ut ur vårt land, för det kan inte, utan han får vara kvar i vårt land. Och sen så har vi ju det här att i utlänningslagen så är det ju väldigt klart att om du i ditt hemland riskerar att bli torterad eller fängslad, då kan vi inte skicka tillbaka dig. Så att det enklaste sättet att få asyl idag är att komma till Sverige och säga jag är terrorist. För då kan ingen skicka tillbaka dig. Men om du säger att jag är förföljd av terrorister, då kan du faktiskt bli utskickad. Och det här känner de så väl, mycket väl till. Det som Menshek pratar om i alla de här arabiska sociala medierna och i traditionella medier, där finns ju den här informationen. Det finns också personer som kommer till Tyskland och Sverige och Frankrike som gärna skryter om sina krigsbrott. Så det är inte ovanligt om man söker. Jag tror att Sverige har vaknat. Jag tror att det tog lite tid, men jag tycker ändå att det har gått förvånansvärt snabbt för att vara Sverige sedan i september. Att vi faktiskt vet att det finns bland de som sökt asyl i Sverige. Och återigen, det är ingenting de själva döljer många gånger, utan de säger att de har tillhört al-Nusra eller Jebda Jihad eller vad de nu heter, alla de här organisationerna. Det handlar om att, och när det gäller den svenska lagen så handlar det om att vi har lagar, de behöver inte förstärkas. Däremot så behöver vi följa lagen. Vi måste följa lagen. Det finns en lag mot hot. Det finns en lag mot stalking. Att stalka någon, för det gör man ju pass.
verkställa besluten. Och vi måste lära oss att anpassa det svenska samhället efter hur världen eller omvärlden ser ut idag. Tyvärr. Situationen i olika sammanhang, inte bara det nu.
ser det. Finns det siffror där? Ska jag ta det? Till att börja med så håller jag självklart med Desiree om att många muslimer behöver skydd. Majoriteten som har flytt behöver skydd. Det är därför de är här. Sen vill jag också säga att man gör det väldigt enkelt för sig när man säger muslimer och kristna. För så ser jag inte verkligheten. Det är shia muslimer, det är sunniter, det är druser, det är alawiter. Och sen så är det inom varje gren. Det är bahai, det är... Och sen så har vi yazidier, vi har mandier och så har vi kristna. Men även de kristna där har vi ju olika etniciteter och olika trossamfund. Så att det är... och det finns ingen statistik eftersom det är förbjudet i Sverige att registrera per religion eller registrera överhuvudtaget och per etnicitet. Men vi kan ju säga att kristna flyr ett folkmord, kristna blir slaktade. Men sen har vi de här andra konflikterna. Vi har ju de här shia-muslimska killarna som flyr från förföljelse i Afghanistan. Så att det här är en väldigt komplex fråga. Det går inte att svara på det sättet. Utan frågan är, vad gör vi åt att konflikterna följer med? Och ska vi börja registrera enligt religion? Och då säger jag, nej, det är inte det vi behöver. Utan vi behöver registrera och rapportera avvikelser på asylboenden. Bara så kan vi komma åt problemet. Vi måste våga göra det. Sen, det här är också väldigt viktigt i sammanhanget. Det är att en stor del av den Sveriges befolkning är sekulär. Eller kallar sig ateister. Och är ateister. Och de har det också tufft på förläggningarna. För de har inte en aning om att som ateist så är du av islamister rankad som absolut längst ner. Du har inte rätt att leva. Därför att du har ingen gud. Du har ingen gudstro. Det är något annat som vi också måste bära med oss. Att det här handlar inte om kristendomen och islam. Utan det handlar om det är en ny världsbild. Det är en ny världsordning, det är väldigt komplext och vi måste se det för vad det är, helhetsbilden. Men vi måste också erkänna att det pågår ett folkmord mot ursprungsbefolkningar, icke-muslimska sådana i de flesta fall. Och de här ursprungsbefolkningarna flyr från det här folkmordet och har... och därför har, hur ska jag kunna säga det här, inom citatet, du måste nog hjälpa mig med begreppen här, extra rätt till skydd. Vad det nu heter. Särskilda skyddsgrunder. Ja, exakt. Särskilda skyddsgrunder. Märsäk och sen Desiree. Jag bara, om det här frågan. Alltså, den största delen som har kommit från Syrien i Irak, det här muslimer. Om man besöker till exempel asylboende, de asylboende som jag brukar besöka dem. Om det finns 300, du kommer att hitta 10 kristna. Men Desiree. Ja, jag tänkte att det är viktigt, alltså den här frågan om statistiken, jag kan inte riktigt den, men jag tycker att det är viktigt att vi ändå kan diskutera, och jag tror att det vi nu ser och det vi pratar om här nu är en del i vad vi ser att Sverige måste ta tag i. Alltså frågan om religioner, och där tror jag och hoppas i alla fall att mitt parti kan vara med och bidra på ett konstruktivt sätt. Inte att skapa motsättningar, utan att skapa en konstruktiv dialog. Det var lite intressant, för jag var i en kommun här i Stockholm och träffade en kristdemokrat, och då hade det blivit en konflikt mellan olika grupperingar bland muslimer, och en moské började hålla på att bli lite mer islamistisk och började rekrytera ungdomar, och den andra ville försöka motverka det här. Man sa att vi behöver hjälp att hitta en lösning på konflikten. Vem vänder man sig till? Man vänder sig till en kristdemokratisk politiker för att man ska vara med och inleda medlingen. Och jag tror att många som kommer hit ändå känner ett behov av, finns det någon som förstår religionen, alltså liksom påverkan på människor? För det är också oerhört viktigt att vi vågar prata om att religionen faktiskt påverkar våra liv. Och i Sverige har vi ju inte den kontexten. Och därför har vi haft den här diskussionen, ska man få ha kristna skolavslutningar till exempel eller inte? Alltså det är ju en väldigt konstig diskussion. Men jag har bara en fråga bara, som jag tänkte... Som jag satt och funderade på, det här med erbjudanden om kristna boenden, alltså hur ser ni på det? Du har ju varit inne på det. Ska vi ha särskilda boenden? Skulle man kunna ha någon typ av jourtelefon som man skulle kunna ringa? Och skulle det behöva...
spelas upp sånger, och det görs det på väldigt många boenden. Det har du så rätt i, för det har jag också, det har vi också kommit i kontakt med, att man från sina mobiltelefoner spelar upp ISIS och andra islamistiska terroristgruppers böner. Okej, vi har ett par frågor till från publiken hem där. Jag ställer mig upp, för jag ska rikta en fråga till Desiree. Claes-Göran Bergstrand heter jag, pastor sedan 45 år tillbaka. Och något om bakgrunden till varför jag ställer den här frågan. Jag har haft kontakt till och från med invandrare, flyktingar som har kommit till Sverige sedan 60-talet när jag blev en kristen. Och jag konstaterar då att det har varit olika situationer vid varje tillfälle. 60-talet var det turkar som kom, hade kontakt med dem, var en helt speciell situation. 80-talets syrianer, libaneser, gömde sådana, var en helt annan situation. 90-talet var det från Kosovo och de områdena i Balkan, var en helt annan situation. Och nu upplever vi den här situationen som är en helt unik situation, kan man säga, när det gäller invandring och flyktingar till Sverige. Och jag har kontakt till och från med riksdagsledamöter, speciellt då kristna riksdagsledamöter sedan 70-talet, och följt det kristna riksdagsarbetet i kammaren här. Och jag bara vill då konstatera att här har vi nu gjort en resa de här 50 åren med en avkristning i vårt land. Det var inget nytt. Får jag komma till frågan? Ja, kommer till frågan. Men det här hör ihop med frågan, nämligen bakgrunden. Och då är min fråga till Desiree så här. Det här handlar alltså om kunskap, eller rättare sagt okunskap, hos de människor som ska hantera och möta dessa invandrare och flyktingar som kommer hit till Sverige. Vi kan inte begära, och jag kan inte begära som pastor, att handläggare som jag har träffat och pratat med och så vidare måste bli kristna för att klara sitt jobb. Men det vi skulle kunna kräva, Desiree, det är att de har en minimikunskap om vad det här handlar om när det gäller religion och trosuppfattning och upplevelse av en religiös tro. Och då är min fråga till dig, jag vet ju att för något år sedan kanske så pratades det om att Bengt Sjöberg bland annat då, som du nämnde inledningsvis, man skulle försöka få tag i göra några seminarier helt enkelt för att utbilda människor nu som jobbar inom Migrationsverket, i politiker, och jag menar också de som ska driva asylboenden. Ja. Och då är min fråga, hur går det med det, och kan ni från KD köra någonting mer för att det här ska komma till stånd? Jag ska försöka svara. Tack för frågan. Det som jag var involverad med, så att utrikesutskottet och Svenska Missionsrådet vill ju att personer ute på ambassader skulle få större kunskap i att möta liksom i en religiös kontext. Att förstå vad det är man möter när man är ute. Och efter mycket om och men, som vi satt i regeringen, så lyckas vi få till det här. Så nu tror jag att UD och deras personal får en kunskap kring de här frågorna. Men det du säger är ju viktigt. Vi skulle ju faktiskt kunna kräva att även man inom Migrationsverket, om det nu inte finns, jag kan inte svara på om det finns eller inte, vi har ingen här som kan svara på det, men att personal som också är involverad får den utbildningen, låter som ett bra förslag som jag absolut tar med mig. Jag tar med det, för att det här, jag säger som Mersek säger, att det här är en bomb som ligger i... Vi har en fråga från... Thank you.
Deras chefer är, cheferna på Migrationsverket för de olika enheterna har som mål att inte spräcka sin budget. Det är målet. Och det är siffror, det är inte människor. Så varje gång jag är i kontakt med dem så blir jag lika förvånad över att de avhumaniserar problematiken för sekulära muslimer, egentligen för alla. Och att man inte, men jag tror att det ser bland andra har faktiskt lyckats skaka om nu i riksdagen och skriverierna. Och jag menar att ingen kan ju idag blunda för att för bara några dagar sedan så hade vi ett jätteslagsmål på ett boende med 60 inblandade där personalen flydde. Och utanför Västerås så hade vi ett boende där det kom 8 polismän och en polishund. Polishunden och de 8 polismännen flydde bakvägen för att de inte vågade. De stod inte pall på rent stockholmska. Men jag vill också säga att det här med pastorn tog upp tidigare. Den syrisk-ortodoxe patriarken har från sitt säte i Damaskus skrivit till den svenska regeringen och det svenska migrationsverket. Och bara att han ska behöva göra det är ett sånt enormt nederlag för oss svenska, för Sverige. Att han skriver att det pågår ett folkmord mot mitt folk och andra kristna. Och ni är ett fantastiskt land som i över 50 år har skyddat de här folkgrupperna. Och ni har gjort ett enormt arbete. Men idag så har ni misslyckats. Jag vädjar till er. Ni måste öppna särskilda boenden. Och då svarar Morgan Johansson och Migrationsverket och vågar självklart inte ta ordet folkmord i mun eller på sin presskrift och säger att vi ser över möjligheterna för särskilda boenden. Ser över möjligheterna så tafatt som svammel och sånt flummeri istället för att säga att vi ska ta tag i det här på en gång. Och vi är ledsna, jätteledsna för att Sverige ska behöva skämmas. Och det får vara slut på att vi ska skämmas som svenska. Vi lever i ett av världens bästa länder. Det ser ut. Men alltså, problematiken ligger i att när man kommer till Sverige då får du liksom anvisningsstöd till boende. Och sen förväntas du ju antingen kan du bo i det som säger är vår eget boende. Då du flyttar hem till någon eller hyr en lägenhet eller fixar på något sätt. Så staten tar liksom inte ansvar utan de upphandlar då utan någon ett boende. Och där kommer du dit. Vi har besökt ett boende utanför Nyköping, jag och min handläggare. Det var två killar, de hade drivit hotell tidigare och nu hade de ett asylboende. Och ja, de hade ju bara en skyldighet att ordna så att de fick mat och hus. I övrigt så fick alla sköta sig själv. Så det finns ju liksom ingen. Jag tror att många tänker så här, men nu kommer alla hit och kommer in i ett boende. Ungefär som vi har liksom boende för skyddat boende eller alkohol. Alltså den typen av. Men vi har alltså folk är här. De är helt utlämnade till sig själva. Och det är det tror jag som vi måste ändra. Vi måste ta tag i tummarna. Alltså från dag ett när du kommer hit så måste vi ta över lite mer av kontrollen. Det är ju det som är grejen. Men det är ju liksom den här kostnadsfrågan. Man tycker det är skönt att ja men okej, men då får vi ringa till polisen då från asylboendet. Det är liksom det ser jag så det är det som man måste ändra på för den inställningen. Att inte hands off i början utan det är hands on. Men det ser jag. Det är ju inte så att vi är jättefattiga inom partiet eller att vi inte kan ansöka om medel hos fonder och allt vad det heter. Jätteenkelt, jag kan vara med och hjälpa er skriva en handbok, göra videoklipp på alla de här språken, farsi, arabiska etc. Vi kan åka ut och vi kan se till att allt det här förbättras, kanaliseras, distribueras ut i boendena. Nu är det faktiskt dags för er också att sluta snabbt och börja handla. Resurserna måste omfördelas från att de kommer till Arbetsförmedlingen så liksom efter 2 år och innan dess har ingen gjort någonting. Så vi måste ju lägga in handläggningen och inte bara vänta en handläggare. Börja handla. Ja, precis. Nej, men jag tror att vi måste lägga om politiken och det krävs en helt nytt tänkande i Sverige. Du hade en fråga där. Ja, det var du som hade en fråga.
hanterat det här nu i så många månader på Migrationsverket. Och HBQ3... Ja, men jag säger det på så många språk. Igår gjorde jag det på engelska och tyska. Okej, nu är vi i Sverige. Men certifierade boende, där har faktiskt RFSL gjort ett fantastiskt jobb. De kristna organisationerna som SKR, Svenska kyrkan etc. har misslyckats. Kristdemokraterna har också misslyckats i att försöka få certifierade, ditt parti alltså, få certifierade boende där man vet inte ska få tillstånd. Förlängt tillstånd, för man kan inte säga upp det som förlängt tillstånd om det inte är certifierat mot utsatthet. Men det är också så här att det är ju inte så att vi har tillräckligt med boenden, så det är mer problematiskt, det är inte så enkelt. Men, och kort, när folk mejlade mig, det finns, alltså Migrationsverket skriker efter boenden. Jag har 18 boenden som folk har tagit av sig till mig. Det är hotell, det är vandrarhem etc. som de inte vågar bara lämna i händerna på Migrationsverket, men skulle gärna vilja att de här förvaltas, de här byggnaderna förvaltas till särskilda boenden. Så det finns, där Migrationsverket säger att nej, men det finns inga. Jo, det finns. Jag har till och med rekommenderat Migrationsverket flera sådana. Okej, vi ska ta och avrunda det här seminariet. Det kommer säkert finnas tillfälle efteråt att ställa frågor till panelen, men ska be Desiree att avrunda. Tack så jättemycket för alla er som har varit med och bidragit. Jag tror att det här är en väldigt viktig debatt. Jag känner att det här är bara början på ett samtal som vi kommer behöva ha väldigt mycket mer framöver mellan olika grupper, mellan civilsamhället och också politiker, för att hitta lösningar som är hållbara för framtiden. Och jag tror att en del är att lägga om politiken. Migrationsverket känner inte att man har ett ansvar mer än att för att ge så att säga, mat och husrum. Man känner inget ansvar för att man ska ta ansvar för att man ska få någon utbildning eller liksom information om samhället. Utan det är ju någonting som vi måste se till att ändra i den politiken. Att vi från dag ett tar ansvar. Och jag fick ett samtal från en kompis som jag lärt känna i ett annat politiskt sammanhang från Libanon, Rima. Hon sa, Desiree, du måste följa Twitter. Min väninna, hon har sökt skydd i Sverige för hon var den första som genomgick ett civilt äktenskap i Libanon. Och hon kände sig hotad i Libanon, så hon har flytt. Och hon finns nu på en flyktingförläggning i Karlskrona. Och därifrån twittrar hon och skriver om kvinnorna får inte gå ut. Männen får gå iväg och göra olika saker, men kvinnorna sitter inlåsta på rummen. Man pratar om att man ska skilja sig så att man kan få andra rättigheter och så vidare. Alltså vi kan inte ha det som vi har idag, att vi bara liksom, nej men okej, ni får sköta er själva och ni får mat och husrum och så får ni en dagersättning så får ni sköta er själva. Utan vi måste komma in tidigare, och det är väl det jag tycker vi har fått bekräftat på det här seminariet. Att vi kan inte ha människor gå i väntan i 2 år utan att vi förmedlar våra värderingar och vad det är Sverige faktiskt står upp för. Så det är någonting som jag håller på att jobba med nu på i en rapport, och jag hoppas att vi ska inom ganska
församling uppe i Buri och sånt. Där kommer muslimska kvinnor och de vill vara med i vår församling och hjälpa till med kaffe för att känna en gemenskap. Att de får vara med någonstans. Och det är ett sätt att brygga över.